Hej, det här är Johan Falk som pratar lite grann om Khan Academy och vad du kan göra med det i din matteundervisning. Just nu är vi på avsnitt 4, vilket jag tror blir sista i serien där vi kollar på att repetera basmatte från högstadiet till gymnasiet. Kanske bra sätt för elever att komma ikapp lite grann och känna att de är säkra på den matten som används på gymnasiet. I sista här så tänkte vi skulle kolla på geometri och räkna lite på omkrets och area och sådana saker på vanliga geometriska figurer. Det är bara två stycken uppgiftsområden på det här på Khan Academy. Det finns en hel del om vinklar och sånt också, men det tar jag inte med nu. Det tror jag är en del av gamla matte B. Så jag vet inte hur mycket av det som man har med på högstadiet faktiskt. Men det finns förstås en del vinklar på högstadiet. Du kan kolla på det själv. Det går säkert alldeles utmärkt. Geometry 1 heter första uppgiftsområdet. Det handlar om att räkna ut omkretsar, areor och grejer. Här har vi en rektangel med längd 5 och bredd 8. Vad är omkretsen? Här kräver det att man har lite koll på engelskan för att det här ska funka bra. Det här borde vara 16 plus 10, 26. Man kan få andra saker här. Här har vi samma typ av uppgift igen. 12 plus 14 då. Det är väl också 26. Här. Suppose the area of a circle is pi. What is its diameter? Det gäller då att veta att en cirkel har radien gånger pi. Då blir radien i det här fallet 1 och diametern blir i så fall 2. Här har vi samma sak igen. Diameter på 14, vad blir arean? Då blir radien 7. Och var 49 pi i så fall. Och här ska vi få se, om man klickar på Show Acceptable Answer Format så att man kan svara pi här också. Så om jag skriver 49 pi så får jag rätt för det. Så funkar den. Area, eller cirklar och rektanglar, omkrets och area är det som är med på den här. Tillbaka till dashboard så ska ni få se geometry, solid geometry. Här har vi då rätblock och grejer. Här har vi ett rätblock som har vissa mått och vi ska räkna ut nu ytan på den här. Får man då räkna en del. Och då kommer jag fuska bara för att kunna komma vidare från den här uppgiften. Vi har 21 är på frontytan här, gånger 2, plus 4, 12 gånger 2, plus, vad har vi, 28 gånger 2 på topp och botten. 122 ska det här bli, säger min dator. Då kan vi se hur nästa uppgift ser ut. Här, cylindrar och grejer. Radie 5, höjd 9. 4, eller vad är det? Radien gånger pi, det är 16 pi gånger 9. 16 gånger 9 är 160 minus 9, 151 pi. Får se om det stämmer då. Det stämmer ju inte. Då kan jag visa, ta en hint här. 144 pi, jag var ganska nära. 16 gånger 9 är inte 151 tydligen, utan 144 pi. Det kanske jag skulle ha tagit i huvudet. Här, vi har volymer också, som ni ser. Så, oho, prisman också, vad roligt. Så här har man lite knepigare grejer än det vanliga geometri, men definitivt någonting som man ska kunna klara av att räkna på. Så, det var det. Hoppas att det här blir användbart och vi ses i en annan video, en screencast. Får se vad jag pratar om där. Jag har hittat en ny grej där man kan sätta upp mål för sig själv på Khan Academy. Jag har just nu satt upp ett mål att jag ska klara av 5 uppgifter här. Jag hoppas att man kan sätta upp sånt för elever också. Jag har försökt men lyckades inte riktigt, men det kommer nog snart. Så det blir en video om det så småningom. Vi ses och hörs. Ha det så fint. Hej.